Vi ska titta på hur man räknar ut sådana här kvoter med hjälp av långdivision. Och jag kommer att använda den så kallade trappan. Och då ställer man talet som står i täljaren, står där uppe, det är 279, och det som står i nämnaren ska stå här då. Det finns andra uppställningar också, man kan ha den så kallade liggande stolen. Och så finns det någon persisk variant där man har, ställer man upp de här talen på olika sätt här då. Men jag kommer inte alls prata om de här två, utan jag tar den här trappan då. Så, och då går det till så här då. Så jag ska dividera 279 med 7, och då tittar jag på det här talet och så frågar man sig först då, hur många sjuor går det i talet 2 här? Ja, det är ingen 7 alls. Och går jag till nästa. Så då har jag 27 här, och då kan man fråga sig, hur många 7:or går det i 27? Ja, vi vet att 4 gånger 7 är 28, så att 4 stycken går ju inte. Men 3 gånger 7 är 21. Då skriver jag 3 gånger 7 och det är 21. Och de här är ju då, 2:an är en hundratalssiffra och 7:an är en tiotalssiffra. Så att 2:an och 1:an här, 21, skriver jag nedanför dem. Och så fyller jag på med en nolla. Eftersom 1:an är en tiotalssiffra så finns det en nolla efter dem. Och då ska man subtrahera den här. 3 gånger 7 är 21, och så lägger man till nollan. Och så subtraherar jag från föregående tal, och då ser vi att vi får 69 då. Och nu upprepar vi då. Hur många 7:or går det i 69? Ja, vi vet att 9 gånger 7 är 63. Och så dividerar vi, eller subtraherar jag 63 från 69, och då får vi 6 då. Och nu är vi klar. Om vi hade velat ha decimaler, då vill man kunna fortsätta här. Så att vi behöver ju den här divisionen för vi ska hitta största gemensamma delar där, så vi kommer inte ha hand om decimal. Men vill man räkna ut decimaler så fortsätter man här bara. Då tänker man, lägger man till en nolla efter sexan här, och så står det 60, och då vet man att det är 8 gånger 7 är 56 här. 60 minus 56 är 4, och så lägger jag till en nolla, och då frågar jag hur många gånger går 7 i 40, och då har vi, vet vi att 5 gånger 7 är 35, och så får vi 5 kvar här, och då har vi 7 gånger 7 är 49. Och så här kan man fortsätta då. Vi har 1 där, och vi har 1 sjua där. Och så har vi 30, och så kan man fortsätta. Då kan man räkna ut decimal efter decimal efter decimal här. Så det kan vara praktiskt ibland att kunna räkna ut decimalerna för ett sånt här bråk utan att behöva använda miniräknare. Men för oss del så ska vi bara titta på de svarta siffrorna här, det som är de här heltalsdelarna. Och då har vi från det här att om vi läser av den här, så står det att 279 är lika med 39 gånger 7. Så de där två multiplicerar. Den här är kvoten. Den här är kvoten. Och så har vi den här sexan här, det är resten. Så att det är 279 är 39 gånger 7 plus den där resten. Så låt oss ta ett till exempel på långdivision. Vi har 321 genom 15. Och då ställer vi upp då trappan, 321 och 15.
Och så börjar man då. Så hur många gånger går 15 i 32? Ja, vi vet att 2 gånger 15 är 30. Så då har vi så då. Så då har vi 321. Och så 2 gånger 15 är 30. Så lägger jag till den där nollan. För att tvåan här var tiotals siffra. Okej, så då har vi 321 minus 300. Det blir 21. Och då frågar vi oss hur många gånger går 15 i 21. Ja, det är 1 gånger 15. Och så subtraherar jag 15 från 21 så får jag 6 då. Så att för det här exemplet så har vi att 321 är lika med 21 gånger 15 plus 6. Där fick vi då resten 6 och kvoten 21 där. Så låt oss ta ett till. Vi kan ta för inte 217 genom 19 kanske. Och då har vi 21 här och då vet vi att 1 gånger 19 är 19. Det går en gång får plats en 19 i bland de här 21 då. Så då har vi 21, jag lägger till nollan, 217 minus 190, det blir ju 27 här då. Hur många gånger går 19 i 27? Ja, det är en gång, 1 gånger 19 är 19. Och kvar så står det bara 8 då. Så att i det här fallet så om vi skriver det på sån där divisionsalgoritmform kallar det för, så är det 217 är lika med 11 gånger 19 plus 8. Okej. Okay. Vi tar ett till exempel här och då tar vi 451 genom 7. Ställer upp trappan. 451 står i täljaren, står här under och så har vi 7 då. Och då räknar vi på. Så hur många sjuor får det plats 45? Ja, om vi tar 6 stycken 7, 6 gånger 7 är 42 och lägger till nollan, subtraherar, så ser vi att det är 31 kvar här. Sen är det ju 4 gånger 7 är 28, 4 stycken 7 får plats här och 31 minus 28 det är 3. Så i det här fallet så har vi 451 är lika med 64 gånger 7 plus 3. Och så kan vi ta en sista här. I det här fallet så tar vi 1212 dividerat med 13. Ställer upp trappan. 1212, 13. Och så frågar vi oss. Hur många 13 går i 12? Ja, det går 0. Så då måste vi gå till 100-talet här då. Hur många 13 går i 121? Ja, vi vet att 10 gånger 13 är 130. Och då måste 9 gånger 13 vara 117. Och det får ju plats här då. Så att 9 gånger 13 är 117. Så lägger jag till nollan. Subtraherar. Och då har vi ju 30, 42 kvar. Och hur många 13 går i 42? Ja, vi vet att 3 gånger 13 är 39. Och så subtraherar. Och så får vi fram att vi har 3 kvar här. Så 1212 är alltså lika med 93 gånger 13 plus 3.